Hur förändras värdet på ett bråk om jag dividerar bråket med en halv? Ja, vi skulle kunna prova. Jag har 7 halva, sådär. Och så sen så delar jag med en halv. Jag skulle kunna välja vilket bråktal som helst. Nu valde jag 7 halva här. Och sen så dividerar jag med en halv. Det är detsamma som att ta 7 halva och multiplicera med inversen, alltså 2 endelar. 7 multiplicerat med 2, det är 14. 2 multiplicerat med 1 är 2. Och det här då, 14 delat med 2, det är detsamma som 7. Så om jag från början har talet 7 halva och när jag då dividerar det med en halv får resultatet 7, så blir ju alltså talet dubbelt så stort. Så värdet kommer att fördubblas. Så svar, då blir värdet 2 så stort.